Hej, jag heter Lennart Östlund och jag driver och har jobbat på Polar Studios sedan 1978, snart i, eller lite över 35 år här nu. Jag har tillsammans med Studiefrämjandet nu dragit igång en kurs, eller vi har kört några kurser här i Polarstudion, och själva idén med de här kurserna har kommit upp utav att det är nya tider nu. De nya tiderna är att det säljs inte CD-skivor, det finns inga CD-skivbutiker och det, och i framtiden så kommer det vara mera att man ska lyssna på musik på ett annat sätt än vad vi är vana med eller vad vi har gjort förut. När det inte säljs CD-skivor så finns det inga budgetar, för det är det som har bekostat själva inspelningarna. Man kan bekosta en inspelning med hjälp av att det går bra live och det, men det hela systemet som det en gång fungerade har upphört. Detta innebär i slutändan att man, om man ska spela in, bör göra det själv. Vilket man gör idag. Och nu ska man konkurrera med musik som har spelats in under alla dessa år med höga budgetar, med stora studios, med musiker, arrangörer, tekniker och producenter med sin dator. Och det går väldigt bra och det går hyfsat bra. Det som är viktigt att veta, det är att det finns saker som är fakta och finns det saker som är mode. Fakta är till exempel att en mikrofon fungerar som den gör. Mode är ett visst sound som är för tillfället, och väldigt mycket så styrs det utav vad man vet och självförtroende. Dels är det de tekniska sakerna, dels så är det den psykologiska biten, filosofier, tankar. Och om man kan, ju mer man kan, ju bättre blir inspelningen. Ibland finns det en övertro till att har man en stekpanna av guld så blir det en oxfilé, även av disktrasan som ligger där i. Det blir det inte, utan det är lite det som är tanken med kursen. Var ligger hemligheten i The Art of Recording? Just nu så kör vi ju två varianter på kursen. Dels är det kvällskurser för alla som kanske jobbar som inte kan komma ifrån. Och vi kör också en veckokurs då det är från måndag morgon till fredag kväll intensivt. När det gäller förkunskaper så behöver man inte mycket mer än vara hyfsat musikalisk. För det jag pratar om, det är inte en kurs i datateknik eller hur man spelar in i datorn, utan det är själva tankesättet. Det är ett tankesätt som vi förmedlar. Och det är det tankesättet som jag lärde mig från mina mentorer som jag vill ska gå vidare i framtiden till den som går kursen. För dig som håller på och vet att du ska spela in själv, för det kommer vara det framtida sättet att göra en produktion på, så vet jag att den här kursen är till för dig och den är givande, och de kurser vi har haft har varit väldigt uppskattade. Så jag hoppas få se dig här på kursen nästa gång eller nästnästa gång. 'Cause you got to the